4. Varmt välkomna till hela Sveriges nationaldagsfirande härifrån Skansen i Stockholm. Vi ser fram emot att bjuda er på en helt fantastisk kväll. Men det är klart, riktigt som vanligt, det blir det ju inte idag. Nej, det blir annorlunda. Du och jag måste hålla avståndet an. Det blir inga kramar, fastän att man är sugen. Och vi har ju ingen publik på plats förstås. Men äsch, vad är väl en bal på Skansen? Faktiskt alldeles, alldeles underbart tror jag. För är det någonting vi behöver just nu så är det ju mer värme, mer kärlek, mer gemenskap. Och helt ensamma är vi ju trots allt inte här idag. Nationaldagen och kanske speciellt efter den här våren är det viktigare än någonsin att fundera över vad det är vi gillar så mycket med Sverige. Och jag blir helt lycklig av att se hur människor ställer upp för varandra. Hur grannar plötsligt hjälper varandra att handla och göra andra ärenden. Grannar som de kanske aldrig ens hälsat på. Och det är de här små, små sakerna som vi gör för varandra i vardagen som betyder så mycket. Ja, det har blivit coolt att vara snäll. Och är det någonting som har präglat de senaste månaderna så är det ju medmänsklighet. Så låt oss nu fira Sveriges nationaldag tillsammans i år på ett nytt sätt. Och nu väntar en kväll fylld med massor av härlig musik. Eller vad sägs om Sarah Dawn Finer och Mando Diao? Ja, och så kommer kronprinsessfamiljen att ta med er på en unik rundtur i Kungliga slottet. Ja, jag är så nyfiken på det. Och dessutom kommer såväl statsministern som kungen att tala till svenska folket ikväll. Men vi börjar med att hissa den svenska flaggan för att inleda det officiella firandet av Sveriges nationaldag. Eller Svenska flaggans dag som det hette när jag var liten. Flamma stolt mot dunkla skyar, likt en glimt av sommarsol. Över Sverige, skogar, berg och byar, över vattnet av viol. Du som sjunger när du vredes, som vår gamla lyckas folk. Solen lyser, ingen vredes, åska slog vårt tappra folk. Flamma högt, vår kärlekstecken, värm oss när vi blåser kallt. Stråla ur det blåa väcken, kärlek mera stark än allt. Sveriges flagga, Sveriges ära, funklenord och framtidstolk. Gud är med oss, Gud är med oss, han skall bära stark.
Tack Fredrik Zetterström, en av Sveriges främsta operasångare. Och ni kommer få se mer av Fredrik senare. Men först är det dags för att träffa några fler som har hissat flaggan idag. Tack för det fina vykortet, kungafamiljen. Är det någonting som jag har lärt mig under den här omtumlande våren så är det att uppskatta de små sakerna i livet. Just nu är det blåser så himla mycket och det regnar och jag känner så här, ja, vad gör väl det? Sommaren står inför dörren och det luktar siren i luften och jag känner mig nykär på livet. Och kärlek är ju faktiskt det viktigaste vi har idag och alla andra dagar. Så nu säger vi varsågod till Sarah Dawn Finer med kärleksvisan för alla de vi saknar just nu. Jag går bredvid dig. Kom ta min hand. Jag håller i dig. Här i min famn. Kan du våga tro? Sänk dina murar. Konstigt att vi inte har kunnat ses på så länge. Hej mormor och morfar. Jag längtar så efter att få krama om er. Vi vill skicka en hälsning
Det är min syster i Bromölla. Våra kusiner. Vi har inte träffat er på hela våren. Jag hoppas att ni snart får ses. Kram! Jag hoppas att coronatiden går bort snart. Puss och hej! Och vi vill skicka nationaldagshälsning till... Mormor och morfar! Jag vill hälsa till min älskade mamma i Sverige. Mina brorsbarn som jag älskar mer än livet själv. Jag skulle vilja hälsa morfar och farfar. Han brukar ju med jag. Hej morfar. Hej mormor. We miss you very much. We wish you were with me. Vi saknar jättemycket och vi hoppas att vi ses på sommaren så vi kan segla tillsammans. Puss och kram! Ja, jag ska älska dig just så som du är. Och jag vill ge dig allt jag har. Så låt mig få bära dig när hoppet sviker. Sarah Dawn Finer, och tack alla ni som skickat in så fina hälsningar. Och jag tror att vi är många som kan känna igen oss i den där saknaden efter nära och kära. Eller vad säger du, Andreas Norlén? Absolut, det här är ju en sång som går rakt in i hjärtat, speciellt ett år som det här när vi har behövt bära varandra genom den här väldigt speciella våren. Ja, och kanske inte kunna träffas så som vi är vana att träffas. Visst. Du är ju inte bara riksdagens talman, du är också ordförande i Stiftelsen för Sveriges nationaldag. Och ni var ju fast beslutsamma att inte ställa in det här officiella firandet av 6 juni. Varför var det så viktigt att genomföra det här? Nej, men efter en vår som den här, en vår som ingen annan, en vår som för många har präglats av oro, förluster, uppoffringar, så tror jag att det är viktigare än på mycket länge att vi kommer samman kring det som förenar oss alla, kommer samman kring hoppet om en ljusare framtid, kommer samman kring minnet av att Sverige finns kvar. Sverige kommer att ta sig igenom den här krisen. Vad betyder nationaldagen för dig personligen? Det är en dag av stolthet och samhörighet. En dag när vi både blickar bakåt och framåt. En dag när vi samlas kring det som förenar oss, som Sverige står för, demokrati och mänskliga rättigheter. Men också en stolthet över vårt vackra land och det som vi som samhälle bygger av välstånd och gemenskap. Ja. Och nu ska du ju traditionsenligt hälsa välkommen till det här firandet. Så jag säger ordet är ditt. Varsågod. Tack. Kära nationaldagsfirare, jag hoppas att just du känner dig varmt välkommen hit till Skansen idag. Oavsett hur din vår har varit, oavsett vilka uppoffringar som du har gjort under den här speciella tiden, så hoppas jag att du vill tillbringa en stund av gemenskap med oss. En stund då vi minns att Sverige kommer att ta sig igenom den här krisen. En dag då vi minns att vi har så mycket att fira och vara stolta över. Att Sverige är värt att fira genom alla umbäranden som vi har fått utstå. Och jag vill därför hälsa er alla varmt välkomna och utbringa ett traditionsenligt leve för Hans Majestät Konungen och den kungliga familjen. De leve! Hurra! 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 Gör kronan
Kära nationaldagsfirare, idag flaggar vi för Sverige. Men runt om i vårt land har det flaggats på halvstång mer än vanligt denna vår. Det har varit en svår tid för många. Tusentals har mist nära anhöriga och vänner. Andra har förlorat försörjning, dop, bröllop och begravningar. Viktiga ceremonier i livet har ställts in. Och framförallt kan framtiden kännas oviss. Och då inte minst för de studenter som nu ska ta sina första steg ut i vuxenlivet. Men ja, beundransvärda och heroiska insatser har gjorts av många i olika delar av samhället. Ingen nämnd, men ingen glömd. Ett stort, stort tack till er alla. Nu gäller det att hålla ut. Sverige är ett rikt land i många avseenden. Men våra allra största tillgångar, det är viljan att hjälpa varandra. Den resursen måste vi nu alla fortsätta mobilisera. Jag har firat många, många nationaldagar, men aldrig någon som den här. Så här dags den 6 juni brukar drottningen och jag har hunnit göra ett besök någonstans ute i landet för att därefter samlas på Skansen och hurra för Sverige. Själv har jag alltid varit där tillsammans med min familj och delat ut fanor till olika föreningar. Lika roligt och högtidligt varje gång. Och mot slutet av dagen samlas vi här på Logården tillsammans med ett stort antal representanter för det officiella Sverige. För att lyssna till svenska arméns stora tapto. En fin och stämningsfull avslutning på nationaldagen. Men som sagt, detta år är inte likt något annat. Vårt firande sker i skuggan av den pågående pandemin med nödvändiga restriktioner. Det gäller också den sommar som nu står för dörren. Vi får tänka på att nyttja den på ett klokt och ett bra som möjligt med omdöme och ansvar. En sak som ändå är sig lik är den svenska naturen. Den är lika tillgänglig och vacker som alltid och en rik källa till kraft och tröst. Min förhoppning
är att alla kan få möjlighet att uppleva denna rikedom i sommar. Kära nationaldagsfirare, idag hissar vi vår flagga i topp. Vi firar vårt land, vårt hem på jorden. Traditionen upprätthålls. Det tycker jag är en viktig och god symbol för Sverige. Det är Sverige som håller samman och håller ut också när det är svårt. Med det önskar jag dig och det dina en fin avslutning på den något annorlunda nationaldag. Tack så mycket Good Harvest och Björn Dixgård. Vilken sommarkänsla ni bjöd på. Och Björn Dixgård kommer ni få träffa igen lite senare. Då tillsammans med sitt rockband Mando Diao, Borlänges egen stolthet. Trots att det inte har varit några stora firanden eller kalas idag, så verkar många människor trots allt ha haft en fin nationaldag. Vi hälsar på våra fina svenska kor i Skåne. Vi ska gå på barnkalas idag och sen ska vi mysa i trädgården. Idag gör jag lite extra för Sverige. Och gör någonting extra, du också. Glad nationaldag!
fira nationaldagen genom att spela fotbollsmatch och på studsmatta. Hoppas ni haft en bra dag. Trevlig nationaldag. Morfar i bakgrunden med solglasögon på säkert avstånd. Hej Sarah. Hej. Tusen tack för din fantastiskt fina sång. Jag blev faktiskt lite rörd måste jag säga. Tack snälla. Ja, det är otroligt häftigt vad den där låten har kommit att betyda för så otroligt många år. De här hälsningarna. Jättefint var det. Hur kändes det att stå på scen och med en massa musiker och sjunga live? Det var ett tag sedan. Det var ett tag sedan och det är väl typ årets enda gig som man får göra i år. Så att jag var otroligt tacksam och njöt av varenda minut. Det är ju en jättesvår tid för musikbranschen och den svåraste under min livstid. Så vi håller verkligen ut så mycket vi bara kan och håller ihop. För jag tänker, det här är väl din livsluft lite? Att stå och gud sjunga. Ja, absolut. Trots regn och rust och sjunga. Ja, precis. Ja. Men du måste ändå fråga dig, vad betyder Sveriges nationaldag för dig? Det är ganska roligt. Jag har ju föräldrar från USA och England, så att i många år så fick inte jag ha dubbla pass. Jag hade inte ens ett svenskt pass. Utan det blev faktiskt lagligt ett par år innan jag fyllde 30. Och samma år då som jag ledde Melodifestivalen, som är liksom Sveriges största program, och blev julvärd, så fick jag möjlighet att sjunga för nyanlända i Stadshuset. Och kände väldigt tydligt den kvällen att jag verkligen vill få vara med om den här upplevelsen själv. Det här är mitt hemland, det är ett land jag är född i. Jag vill ha ett pass och kunna rösta, för det tycker jag är väldigt viktigt. Så att det året ansökte jag och fick mitt första svenska pass. Och nu har hela familjen det och vi får gå på våra liksom ceremonier och vi får rösta. Och det kändes jätteviktigt. Men det hamnar ju någonstans i att man vill också kunna påverka det samhälle som man lever i. Som man lever i, absolut. Jag tänker, du som har då så mycket fötterna i så många olika länder, vad betyder Sverige för dig? Och det är så himla svårt att förklara Sverige för folk som inte har varit här. Alla som tittar vet ju, men det är ett land av trygghet, av solidaritet, av jämställdhet, så gott som. Men det är ett land som jag verkligen värnar om och som jag är otroligt stolt över när jag reser runt. Och samtidigt ett land som verkligen har mycket att fortsätta jobba på. Jag vet det landet som mina föräldrar kom till. Jag är otroligt kär i det landet. Jag älskar att bo här. Men jag tycker också det är bra att vi har vågat börja prata om svåra frågor och vågat lyfta dem och faktiskt börja jobba på dem på riktigt. Så fint måste jag säga. Och tusen tack för att du ville komma hit och sprida din kärlek till oss här och till alla tittarna idag. Glad nationaldag. Glad nationaldag. Vad händer om man sammanför en poppig svedalapåg med en soulröst från Stockholm med rötterna i gospelmusik? Det ska vi få höra alldeles strax. Och vi har ju sett dem skina var för sig på scen tidigare. Men ikväll är det världspremiär för Janice och Oscar Sia som duettpartners. Och låten de har valt att framföra är Einbusk Singers Älska mig. Se mig för här är jag. Låt mig få komma nära till era hjärtan så som den jag är. Den jag försöker vara. För den jag är. Se fjällringen slag i alla himlen fara. Se alla ögon blinka stjärna i ljus. Låt livet komma nära,
se mig för här är jag, min enda längtan nu och här. Älska mig för den jag är. Oscar Sia. Ja, som en del av firandet av Sveriges nationaldag så har kungafamiljen de senaste åren slagit upp portarna till de kungliga slotten och det har lockat tiotusentals besökare. Det är förstås inte möjligt i år, men häng inte läpp för det, för kronprinsessan Victoria har lovat att ta med er där hemma på en unik rundtur i kungliga slottet här i Stockholm. Okay. Fina flaggor, mamma. Eller hur? Har du sett hur många det är? Det är Sveriges nationaldag. Och normalt sett så brukar vi kunna inleda firandet med att öppna till öppet slott. Och på så sätt också ta emot tiotusentals besökare, vilket vi alla ser fram emot. Men just i år, givet situationen, så är inte det möjligt. Men vi hoppas att ni vill följa med oss på en liten tur genom slottet istället. Nu ska vi gå upp i slottet och titta hela vägen upp. På den stora trappan ska vi gå hela vägen upp. Oscar, vet du vad det här stora rummet heter? Lovisa Ulrikas matsal. Och det var den här drottningens matsal. Då hade hon stora middagar här. Och se vilken stor klänning hon har. Jag tror att hon satt precis under med ett sånt här litet bord och bara under den här taklunden bara la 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 la. Gott med lite köttbullar. La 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 la. Och när det är nationaldagen, då brukar mormor och morfar ha en stor mottagning för hela det officiella Sverige. Inte nu för att det är corona. Inte nu för att det är corona, nej, precis. Och det är därför vi vill komma hit och visa några av rummen i alla fall. Titta här igen, Carl Johan. Ja, Carl den 14 Johan. Och han var gift med Desiree, som vi ser här. Och jo, det är spännande. Vet ni vad med Carl... Ja, du ska få göra det. Men under den tiden Carl Johan var kung, det var lite märklig tid. Vet du vad som var? Vet du vad han gjorde? Han frös väldigt mycket. Det var väldigt kallt på slott på den tiden. Det fanns ingen bra värme. Och han tyckte det var jättekallt att gå upp. För han var ju fransman från södra Frankrike och tyckte att det var mycket bättre när det var varmt. Så han sa, nej, ni får komma till mig, jag tänker inte kliva upp. Så han tog emot sina statsråd, sina ministrar, när han satt i sängen. Det är det, han har nattskjorta på sig. Det var ju bra. Så, och så
så sitter den där och pratar, så får de komma och skriva och berätta. Och hur verkar det, tycker du, istället? Mamma, hur vet du det? Man vet inte det. Om man, alltså, han är inte morgonpigg. Nej, han var inte så morgonpigg vad det verkar. Och hit kommer regeringen, statsministern, till konselj. Och det är där kungen, alltså morfar, tar emot regeringen för att lyssna på statsministern och hans statsråd, hans ministrar. Sitter morfar i stora stolen och så sitter statsministern här. Vem sitter på den här? Morfar. Vem? Jag. Det här är stora galleriet. Karl den XI:s galleri där vi äter. Mamma. Där morfar har de stora banketterna. Och så är det ett jättestort bord här. Titta. Titta. Hela vägen sitter det människor. Hela vägen där. Ja, från hela det här rummet. Det är... Hela vägen där. Det är jättestort bord. Ett stort, långt bord. Upp till 170 personer kan man sitta här istället. Så här ser det ut då, Oskar. Titta. Ser du morfar där? Jag stegar. Nej, titta lite till om du känner igen någon. Du också. Nu är det Oskar då, att inte du litar för mycket på. Wow! Jag får inte det. Hej! Så nu står vi inför Vita havet, vilket är ett fantastiskt vackert sal som från början var indelad i två. Bortre delen var tidigare en matsal och nu är det en enda stor festsal egentligen. Hej, min älskling. Och där du, Oskar, står och där Estelle står, där dansade Daniel och jag bröllopsvalsen för nästan exakt 10 år sedan, den 19 juni 2010, så dansade Daniel och jag bröllopsvalsen precis här nere. Tack för att ni har varit med oss här på slottet. Vi vill önska er en härlig nationaldag! Ha det bra, hej! Ha det bra, hej! Ja, glad nationaldag på er också, kronprinsessfamiljen. Och tack för den här guidade rundturen på slottet. Nu står jag här med Janice och Oskar Sia. Välkomna! Tack så mycket. Alltså, tack för ert fantastiska framträdande. Ja, men, tack. Tack. Ni sjöng ju Einbusk Singers, Älska mig. Mm. Och det är ju en väldigt stark låt med ett starkt budskap. Se mig för den jag är. Mm. Vad har du för relation till den här låten, Janice? Alltså, jag har älskat den sedan jag var väldigt liten. Den har berört mig på många olika sätt. Men nu, den här veckan när jag har övat den, så har den fått en helt annan betydelse för mig, och det känns sjukt stort att stå här, jag som svart kvinna på nationaldagen, och att få sjunga det här efter just den här veckan som har varit så sjukt tung. Rasismen och förtrycket av svarta människor existerar inte bara i USA, utan det existerar här också. Så att för mig har det varit jättestort att stå här och sjunga. Och få göra det tillsammans med min vän, det är verkligen en ynnest. Jag är väldigt tacksam. Ja, den här låten handlar ju verkligen om att stå upp för sig själv, bli accepterad för den man är, någonting vi alla jobbar med i vardagen. Hur har din kamp sett ut, Oskar? Ja, det finns väl ett jättelångt svar på det, förmodligen någonstans inom mig. Men det har jag väl någonstans kämpat med hela livet. Och det handlar väl kanske mest om att jag säger, jag är uppväxt i liksom ett samhälle där killar var killar och skulle spela sport och liksom spela fotboll och tjejer och annat. Det var tjejkiller, det var väldigt så här normativt. Och så har väl den större delen av samhället sett ut i stort liksom, under många år. Och där var jag en liten kille som ville sjunga och dansa och så det var väl
Det var väl det jag är väldigt medveten om nu, men då var jag ett litet barn som inte riktigt brydde mig och körde på. Så ibland kan jag tänka efter och vara så här, hur orkade jag det? Varför började jag inte spela fotboll? Vi är glada att du höll dig till musiken faktiskt. För en fotbollsspelande Oscar hade inte varit kul, även om de tjänar väldigt mycket mer. Jag är väldigt glad att jag har gjort det, men det tror jag för att någonstans innerst inne så vet man ju vem man är. Och om man inte får vara den, då gör man nog allt för att se till att det ska vara så. Mm. Och det kan ju verkligen vara en styrka att inte passa in och ta vara på det. Så är det. Och Janice, hur pass viktig var musiken för dig när det kom till att hitta din plats? Åh, gud. Den har varit otroligt viktig för mig. Och när jag känner att jag inte har hittat orden eller haft kraften till att säga saker så har jag vänt mig till musik, till att skriva eller till att sjunga. Så det är det absolut finaste jag har. Tack så hemskt mycket, Oscar, Sia och Janice, för att ni kom hit. Själv. Ja, tack. Ja, Sveriges nationaldag firas faktiskt inte bara här i Sverige utan på många platser runt om i världen vajade blågula flaggor idag. Och en som valt att bosätta sig på en minst sagt udda plats är den här tjejen. Hej Karin Jansdotter, det här låter faktiskt helt overkligt att säga, men du bor på Antarktis. Jag bor på Antarktis och det är så kul att få vara med här idag och fira nationaldagen så långt bort. Du jobbar som kock bland annat på en norsk forskningsstation och som jag förstår det så har ni vinter nu och det som kallas för polarnatt eller midvintermörker. Solen går alltså inte upp på 3 månader. Hur är det att leva så? Ja, nu är vi mitt i den antarktiska vintern här. Och solen kommer upp den 28 juli igen och det ser vi ju verkligen fram emot. Men ja, det är lite speciellt att uppleva det här mörkret, det är det helt klart. Men det är inte många som får vara med om det här och bo på Antarktis när det är vinter här. Så att ja, det är lite speciellt. Får du fira Sveriges nationaldag då? Absolut. Vi har haft sill till lunch, vi har sjungit nationalsången och för några veckor sedan så var det ju 17 maj. Så nu är det min tur att få fira lite nationaldag här på basen. Och är de schyssta då de du bor med så att de ställer upp också och firar Sveriges nationaldag? Det är ett superteam här på Troll och alla har ställt upp idag och alla har ätit sill så... Ja, det har varit en väldigt bra dag. Vad saknar du med Sverige då? Oj, färska jordgubbar, potatisen som kommer där runt den här tiden och få gå barfota i gräset, det saknar jag. Åh, jag hoppas att du får det ganska så snart och att ljuset kommer tillbaka framförallt. Tusen tack för att du ville vara med och fira vår nationaldag här och ha det så bra så länge. Tack så mycket, tack för att jag fick vara med. Tack. Det verkar vara rätt bra stämning där på Antarktis. Nu ska jag ringa upp Emma Davis och Signe Flygel på Gammelgården. Hallå Emma och Signe, är ni där? Hej! Glad sommar! Ja, glad nationaldag på er! Glad sommar på er där över. Ja. Där över säger du. Mm. Vi är här för att sända er hälsning. Och berätta, var befinner ni er exakt? Vi är här. Ja. Var finns ni någonstans? Nu är vi här i Skandia, Minnesota. Vi är vid Gammelgården i Skandia, Minnesota. Signe. Ja, vi är här för att skicka er en varm sommarhälsning på nationaldagen. Och vi brukar vanligen ha mycket svenska program, men allting är liksom så ändrat under denna pandemik. Så. Ja, men jag förstår den på Gammelgården. Ja. Och man saknar ju Sverige.
Ja, det förstår jag. Men berätta, ni har ju som ett eget litet Sverige i miniatyr där ni finns. Emma, hur brukar du och din familj fira nationaldagen i Minnesota? Vi brukar fira hemma. Vi brukar sätta upp vår svenska flagga. Och så brukar vi äta lite god mat och kanske spela kubb i trädgården och vara tillsammans som familj. Och sen om midsommar så brukar vi fira tillsammans med andra svenskar som kommer antingen här till Gammelgården eller till andra ställen i Minneapolis-området där man firar och träffas och dansar runt midsommarstång och äter gott och är tillsammans. Det låter som ett föredömligt sätt att fira nationaldagen. Tack så mycket för att ni var med. Och vi här på Skansen önskar förstås er på Gammelgården i Minnesota en superhärlig svensk nationaldag. Han slog igenom i Melodifestivalen tidigare i år och idag är han med oss här för att fira nationaldagen. Och är det någon gång under kvällen som ni ska studsa upp ur sofforna och dansa med där hemma så är det nu. Dags för Anis Don Demina! Någon som tittar snett vill aldrig att man hittar rätt. Lagt tid, blod, tårar, svett. Har ingen skit, bror, det är vårat sätt. Hur tant det kan för göra mamma stolt. Folk med negativitet, bror, vi kastar dem. Först snackar de skit, men nu fattar de. Och sjunger med i allt som vi rappar om. Så om de tittar på dig, ja, de kan döma dig. Fortsätt vara du, jag lovar att det lönar sig. Låt dem titta, bror, det dödar inga drömmar nu. Så låt dem höra dig, bror. Vi sitter helt högt och du kan upp. För ingen kommer någonsin bli som oss. Vi lyfter upp och vi går loss. Så alla tjugar ser ni med. Vem är som är? 2, 3, kör! Vem är som oss? Vem är som oss? Vem är som oss? 1, 2, 3, kör! Vem är som oss? Vem är som oss? Vem är som oss? De säger sky's the limit, ändå vandrar folk på månen. Så nu siktar vi mot toppen, lägger siktet över månen. Har du en dröm får du jaga den. Och om drömmen är paj får du laga den. Och har du ingen dröm får du skapa en. Och sätta stoppen för dem som vill skada den. Så låt dem titta på dig, ja de kan döma dig. Fortsätt vara du, jag lovar att det lönar sig. Låt dem titta bror, det där är inga drömmar nej. Så låt dem höra dig bra. Vi siktar högt. Och vi duckar låg. Kommer alltid vara den som de kommer ihåg. Vi siktar nu och vi prickar vårt. Håller huvudet högt där det ligger låg. Vem är som oss? Vem är som vi? Vem är som dig? Vem är som vi? Har alltid vi ringar när vi flyger förbi. Vem är som oss? Vi siktar högt, högt och duckar lågt. För ingen annan kommer någonsin bli som oss. Vi lyfter upp och vi går loss. Grattis och födelsedag i Sverige! Vi lyfter upp och vi går loss. Så alla tjugar ser ni med. Vem är som 1, 2, 3, kör! Vem är som oss? Vem är som oss? Vem är som oss? 1, 2, 3, kör! Vem är som oss? Så alla tjugar ser ni med. Vem är som oss? Grattis för födelsedag i Sverige. Kom ihåg att du är lika vacker oavsett vart du kommer ifrån, vad du heter och hur du ser ut. Tack så mycket! Sikkert gött gung! Tack så mycket Anis Don Demina och tack till husbandet under ledning av Marika Willstedt. Alltså visst är det mäktigt med körmusik. På Valborgsmässoafton så var det 700 personer som bildade kör i Sveriges Radio P2 och sjöng in våren. Och alla satt ju hemma hos sig själv och sjöng, fast ändå tillsammans. Ja, men ni fattar. Alltså, vi älskade det. Alla älskade den här konserten. Och ikväll ska vi få njuta av P2s körsång igen. Fast den här gången för att fira Sveriges nationaldag. Hallå på dig, Pernilla Eskilsdotter. Hej! Hej, du är programledare på P2.
Och du berättar, hur har det gått med körsången den här gången? Det har gått fantastiskt bra. Det är så härligt. Jag är ju inte ensam när jag kommer hit. Jag kommer hit med över 700 sångare. Och vi blev faktiskt ännu fler den här gången. Åh, det gillar vi. Men du, vad är då den stora utmaningen när man ska sitta hemma hos sig själv och sjunga? Jag tänker att det är väldigt modigt faktiskt. Jag tycker att lyssnarna har varit enormt modiga som har gjort det här. För när man sjunger i körsång och i kör annars, då är man ju tillsammans fysiskt. Nu har var och en varit, som du sa, alldeles ensamma och varit sina egna solister och inte haft stöd utav alla de andra. Och du, i ditt program, i Klassisk morgon i P2, så brukar du ofta prata om kraften i att skapa någonting tillsammans. Så nu undrar jag, hur mycket endorfinpåslag fick du av det här? Väldigt, väldigt mycket kan jag säga. Det är ju fantastiskt vad sång kan göra med oss. Vilken energi och vilken kick det kan ge. När det är som tuffast och jobbigast och hela omvärlden liksom gungar, då behöver vi musiken. Och alltså, jag vet ju hur det är att vara programledare. Man vill ju gärna stå i centrum. Är det så att du alltid sjunger första stämman? Nej du, det gör jag inte. Och i synnerhet inte i det här tillfället. Här har jag haft så många som sjunger betydligt bättre än jag. Men varför blir man så himla glad just av att sjunga i kör? Ja, men det är ju något hälsobringande. Det är ju många som har forskat kring det och gett uttryck för det. Att det sätter igång väldigt mycket i kroppen. Och sen musiken och att skapa någonting tillsammans och göra det tillsammans, gemenskapen, det tror jag är det som är nyckeln till körsången. Och nu ska vi njuta av körsången, för här är svenska folkets egen hyllning till sitt vackra land. Varsågoda. Så mäktigt. Tänk så starka vi blir tillsammans. Ja, då har det blivit dags för årets högtidstal. Och i år är det statsminister Stefan Löfven som ska tala till svenska folket. Så varsågod, ordet är ditt. Eders majestäter, herr talman, kära nationaldagsfirare runt om i vårt land. Ibland sägs det att det är midsommarafton som är svenskarnas verkliga nationaldag. Och visst, det är en högtid som man med rätta kan säga är unikt svensk. Men 6 juni, det är den enda högtid då vi svenskar, nya och gamla, firar det offentliga Sverige. Folkstyret, grundlagarna, parlamentarismen, tryckfriheten med anor ifrån 1700-talet, den konstitutionella monarkin,
vår gemensamma historia, språket vi talar, kulturen vi skapar, människorna som bor här. Vi har våra egna traditioner att hylla. Humanism, frihet och jämlikhet, det är värderingar som har byggt Sverige starkt och det ska vi vara väldigt stolta över. Vårt samhälle är dessutom konstruerat kring en förståelse att ensam inte är stark och att alla samhällsmedborgare är förbundna med varann. Att bo i Sverige är att omfattas av lagar, regler och värderingar. Vi har rättigheter, vi har också skyldigheter gentemot samhället. Men vi som lever här har också förväntningar och krav på varann. Och den här våren har vi ju pratat mycket om just det. När coronaviruset har spridits har du och jag förväntats ta ansvar genom att tvätta händerna ofta och noggrant, hålla avstånd till varann, avstå från kalas och resor. Och på det sättet har vi skyddat oss själva, våra närmaste, men också människor som vi inte ens vet vilka de är. Och så har vi också gett sjukvården en chans att klara den akuta krisen. Dessutom har många av er gjort ovärderliga insatser för att medmänniskor ska klara vardagen. Och den sammanhållningen, det ansvarstagandet av samhället, det bör vi också hylla idag på vår nationaldag. När ett samhälle går igenom historiska kriser som vi gör nu, är det vanligt att man letar i det förflutna efter bilder eller berättelser för att kunna orientera sig om vad det här är. Vi läser om hur samhällen och människor mött spanska sjukan, tuberkulosutbrott eller till och med ett världskrig. Och vi gör det i en förhoppning om att förstå vad det är egentligen vi går igenom. Vi lever i historiska tider med historiska prövningar. När vi till slut är igenom det så ska vi tillsammans bygga framtiden åter. Och vi ska göra det med samma beslutsamhet, samma självdisciplin och samma ansvarskänsla för varann som vi har visat under den här tiden. Och det här kommer att behövas under en ganska lång tid. Vi är inte igenom det här och nya prövningar väntar oss. När vi idag samlas här på Skansen och runt om i Sverige, när äppelträden och syrenen blommar, då har coronavirusutbrottet pågått i Sverige i mer än 4 månader. Jag får ofta frågan när vardagen ska återvända, när allt ska bli som vanligt igen. Och visst finns det på horisonten tydliga tecken på en ljusning. Men det är precis då det är ännu viktigare att fortsätta hålla ut. Sverige har också valt åtgärder som är tänkta att hålla under en längre period. Och därför behöver alla vara inställda på att vår tillvaro kommer att vara annorlunda ytterligare en tid. Sverige är under press, men Sverige fungerar. Under tiden så används hela samhällets styrka för att säkra hälsa, liv, jobb och inte minst resurser till sjukvård och omsorg. Men vi måste också komma ihåg att de exceptionella arbetsinsatserna som görs i svensk vård och omsorg är långt ifrån någon vardag. De enorma uppoffringar som undersköterskor, läkare, sjuksköterskor och andra grupper gör under en oerhört tuff arbetsbelastning är inte och får inte bli vardag. Vi måste också komma ihåg att kring varje person som avlidit i covid-19 så finns det människor som har berövats en älskad förälder, ett kärt barn, en kär vän. För dem kan inte allt bli som vanligt. Och för de människor som ändå nu förlorat arbetet eller tvingas lägga ner sitt familjeföretag så är det ännu svårt att tala om vardagen. Men det kommer, trots allt, att komma ett efteråt. Ett efteråt då vi i detalj kan utvärdera hur vi agerade under den här krisen. Då var och en av oss får ställa frågan, vad gjorde jag? Tog jag mitt ansvar? Gjorde jag mitt bästa? Därför att stora utmaningar ställer en alltid inför val som får stora konsekvenser.
Det kommer ett efteråt också då vi får svara på frågan: vad gjorde det offentliga Sverige? Vad blev rätt? Vad blev fel? Ett efteråt då vi måste diskutera om det samhälle som mötte coronakrisen är det samhälle som vi i alla delar vill ha tillbaks. Det vi genomlever, det är en historisk